Alltså... Ja, det var jag. Ja, ah, det var jag! Oj! Vi kommer gå in. Vi kommer gå in i fällan. Kan vi inte börja gå snart? Jo. Vi kör upp. Vi jag hoppar ut. Nej, men... Gud, den här är inte uppe. Men här är ju öppet rakligt, det här behöver inte vara. Nej. Nu kommer inte att fråga om vart ska vi då? Nej. Grejen med David, man kommer kanske fram, men det tar ett jävla tag att komma fram. För David ska hålla lyra sig. Ja. Det är tråkigt att åka in i en stor folksamling. Kristen folksamling. Alltså, Olli. Jaha. Varför är vi instängt här då? Jag får till och med skulden när jag inte ens kör. Jag vet. Ja, det var lovat. Halva jorden kommer komma hit. Emil sitter i bilen och tutar. Ja. Nej, inte alls faktiskt. Jag ser en bil långt bort, 300. Jag kommer långt bort. Var står du på vägen? Ja. Vad i helv... Bilen tutar fast att det är ingen i den. Vad tror du, Emil? Nej. Okej. Jag vill sätta ju asframmare. Åh, varför är Kaspar här? Ja. Är ni redo? Jag trodde aldrig vi skulle vinna det där. Nej, jag vet inte. Ja, ja, men fan! Oj. Det var med flit. Det var med flit, okej? Okay? Kurva. Tro mig. Till the very next day. Sedan då vet vi, hur går den sen? Ja, men skicka någon annan. Bam, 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 bam. Det höger där. Spånar det här verkligen så? Det har jag inte någon anledning att tro. Vad gör du här? Det var inget bra svar. Ja, nästan. Det var ju samma sak som hände förra gången. Jag har ju sprungit hela vägen nu. Vad gör ni? Vad händer? Nej, det är inget som förstår någonting. David har dansat bra. Okej, det är obotligt. Det där är 100% shadowplay. Jag har en revolver, har jag. Är det okej? Nej. Nej. Jag hörde den. Sorry, den där Olli. Ja, ganska. Ja, det är inte slut än, Jon. Nej, gå inte ut och dö nu. Vi kör rally. Okej då. Vi får ställa upp. Vi får ställa upp. Nu ska vi köra milta eller? Ja, men vi får ställa upp först. Jaha, okej. Okay. Jag hörde inte. Jag har så högt ljud på. Jag såg till dem. Fast... Men det är milta det andra hållet. Okej, okay, vi ska åka upp till... Lipovka och Lota. Okej. Okay. Vi kommer inte hinna mycket. Mm, okej, okay. Jag har lite längre för långt framåt. Så. Är ni redo? Mm. 3, 2, 1, kör! Tjuvstart för Jocke! Jag trodde du inte skedde på mig. Det är en vattna lite så. Du behöver inte gå och kappa här. Jag vill anmuta. Jag kör. Tack. Jocke, du ligger lite efter. Ja, det var det. Jag får bara ta den. Det är inte värt det. Den går inte snabbare, tror jag inte. Du, jag körde rallyspel innan jag... Åh, nej! Pretty neat. Jag är seg. Jag ska ta av allmänhet innan man har kört ett gång. Du ser astrygg ut. Vad säger du? Vad du säger här? I'm the captain now. Är ni klara? Ja. Japp. I am the captain now. Uganda. Uganda. Vill vi gå i land här eller här? Ja, vi har nog knappt bensin till Lipovka. Fast jag går hellre i land i Lipovka. Vi har nog knappt bensin dit, Fotus. Men man går hellre i land där.
Gå på tak. Jag har ingen vapen, jag kan inte göra det. Jag vet inte vad man ska göra. Jag ser om jag kritar vapen. Skjut på mig, men jag är bajs. Jag ska försöka komma till undsättning här. Så det är ska du köra någon då? Okej, okay. Nu är han lockad. Okej, det är folk här till huset. I detta? Ja. Oh! Åh nej! Ja, det var det. Nej. Han hade fett. Det ligger väl rätt köket. Oliver. Men jag sa ju att du spelade första och då styrde bara helt casual bara. Det är folk i det här huset. Ja, men jag kom ju precis fram till huset. Hörde ju fotstegen precis. Helt casual bara. Vad ska jag säga då? Jag hörde ju inte det innan. Kolla ju det så fort jag hörde det. Det kan folk i huset här. Alltså, yeah. Jag har exakt ett lobbyt i alla fall. Lobbyt. Penis än! Jag hade suppression till A. Åh nej. Stopp, this is the police. Du klarar mig, klarar mig. Nej, Matt Hedlund är så bra. Asså. Åh, vi gör den. Vi gör en geusch. Det borde inte vara någon annan faktiskt. På väg hitåt. Okej, jag ljög, det är dem. De som ljög det. Stannar de? Han stannar! Nej! Oj. Skämtar du med mig? Han blir rockad. Jag vet, men jag sitter ju fast. Okej. Jag punchar dem. Dörren är ute. Okej, vi får gå ut. Vi får gå ut. Akta dig, dörren. Men va? Han hoppar in i bilen. Han kör, han kör, han kör! Åh, vi måste skydda dörren. Nej, jag blir rockad. Det är en M4 här. M16, jag lägger ut. Han kör på dig! M16! Jag blockar honom, vänta. M16, träffade han, jag blockar honom. Joggi, då står du här. Nej! Han vänder på mig. Oh. Ah, men alltså, det här är helt... Hey dude! Och M16 ligger här. Här, på vid bilen. Åh nej. Nej, nu kommer du folk. Jag är min chill. Han som är där borta. Ja, pressa då. Du är still here, man. Gud, vad kul spel. Vilken fucking shit show. Alltså att bilen fastnar i bilen till att börja med. Jag går och lootar lite kanske. Hämta ett dullen, hade bara ett kit. Jag löper på herren här borta, ja. Kan vi inte kolla? Vi får gå upp och åka upp till Gärsta. Jag vill hämta hans grejer. Ja, jag blir såhär sugen på allt F4. Ja, jag jinxar ju igen, så det är mitt fel, det vet jag. För jag sa såhär, nej det är nog ingen på väg mot Gärsta, ja. Kommer det en motorcykel i 400? Ja, men jag körde ju på den ena klockrent och sen så... Åh, vad han... Vad hände sen? Vad hände med våran bil? Den kan eventuellt ha fastnat i buggen. Jag vet inte om det är... Bara för att det är blue balls... Oj, det var... Jaha. Men det jag löser, vänta. Åh, grabbar, ni öppnar jävligt bra! Nu får vi trycka in. Det är vilken kuk! Helvete! Du ska i alla fall veta att jag gjorde min absolut bästa på att blocka den här mopedisten. Men han lyckades ta sig runt och Rickard tömde ett helt pistolvarv. På något annat. Vad är det för driving skills? Jag löser det. Jag ser ingenting. Inte heller. Jag tror vi har fastnat. Nu är vi faktiskt strandade. Det står... Jag gjorde sönder däcken. Det står en dator. Ja, så ingen kan köra iväg bra. Ja, så ingen kan ta den. Jag vill ju bara påpeka att det var på helt plan. Det var bara att jag svängde lite. Och den välte. Ja, men... Olle, du har... Jag har inte gjort någonting med bilen. Vi kan kolla. Nej, jag har ingen... Jag har inte vi kan kolla något. På YouTube. Jag har inte gjort något fel när det kommer till köra bil. Skön...
Vi kommer på halva Europa. Ja, A few moments later. Ja just det, vart ska jag stanna? Nej, stanna här. I'm down. Det här är helt sjukt. Det var redan folk där för... Det? Stannade. Var mina grannar. För jag bajsar på mig. Vad är det här? Det måste vara ett skämt. Det är lätt. Det är game. Ha? Det är game. Game. Game? Ja. Ja, då var det där inksen här. Då var det mitt fel. I alla fall. Karavan tuta. Oj, jag är nu mitt träffad. Jävlar vad jag får träffa. Nej, va? Vänd, vänd. Jag måste hjälpa dem. Du ramlar mig i mitt karavanen. Ja, de skjuts ner och. Kom, Jogi. Det blev kattom. Åh, de ser mig! Ah! Ah! Jag vet inte vad de är. Inte jag heller. Jo, de är på kullen. Ah. Lägg still! Jag smokar! De kommer springa bilarna. Okej. Åh, nej! David, vad ger vi? David, den där bilen! David, löp! Okej, jag lever. David, kommer du leva? Okej, du... Va? Ofta vi kommer undan. Hej. Hej. Du har ett mack i handen. Det är du också. Ja, det var inte bra. Spring till husen. Jag har ingen luft. Bing bing. Är de uppe också eller? Oj, det har varit folk här, David. Ha, de har tagit ambo. Nöd. Var är ni nu, era rackare? Nej. Vad är de? Jag vet inte. Där är han.